parler la femme. Non mais... To the castle, onward. Närmare den där röda strålen. Varför glimrar vi sådär? Ja, är det... Någon annan jävel som ville bråka med mig. Och så var det en till. Fan, vilken skit. Ja, vi springer och tar looten och drar. Fan vad jag bara, kolla vad duktig jag är. Jag bara jättesmart att kasta hammare på honom. Till kungens hovbonad. The Lord Mask. Jag har fått mycket The Lord. Oh Lord Jesus, thy savior. Wooden cloth. Här vi kan... Kommer nu. Nej, jag trodde det skulle vara... Nu, så är jag. Okej. Då har vi den shortcutten aktiverad också. Tydligt är att vi flyger in i Umbral. Firewall. Det här gjorde vi för att inte få fall damage. Jag ska väl helt ärligt, känns det som att vi börjar närma oss någon jävla brutal boss. Vi kommer till sparplats här. Tror vi på? Vänster eller... Gå ner här snabbt. Här blir det större område. Självklart känns det mer som en... Okej. Okay. Och deal only with the damage. Såg vi det? Det var ju helt jävla värdelöst. Det var det. Only with the damage with one handed, vilket betyder att... De här då. Jag kan inte döda dem på det. Så då måste jag... Wielda för att kunna döda.
Nej, vi struntar i det. Det där måste vi plocka bort. Vi måste inte plocka. Det var ju bara skit. Det var ju bara skit. Package. Bra om man kan hantera det. Jag bytte här. Var det på... Bytte jag något? Jag gjorde bara, vänta nu, nu hänger jag inte. Jag läste om någon där som skulle göra increased radiant scaling, så jag har inte gjort någonting med vapnet här. Den hade vi ingenting på, bytte vi den här. Increased physical and reduced strength. Nej, jag ändrade ju ingenting. Jag läste väl bara att vi skulle... Men varför kunde vi inte göra någon damage på dem då? Alltså vi gjorde ju bara kallad winter damage. Hur? Ja, det där var jätteskumt. 2000 typ. Övergå. Det är 600 där. Då är 1400 kvar. Det ska vara tillräckligt. Ja, mer. Jag har inte så mycket annat att satsa på. Jag tycker jag gör så mycket dålig damage. Men jag undrar vad bytte jag? Jag skimrar ju här nu. Jag gjorde inte det innan. Vad gjorde jag för något? Jag har inte gjort någonting, va? Jag gjorde någonting. Jag minns inte vad. Vi har inga skor. Det är synd. Får jag fast skor? Om man uppgraderar en lumperhammer. Kolla, kan vi upp... Verkar inte som det. Men vad... Åh, nu måste jag ju gå tillbaka. Jag vet inte vad jag gjorde. Någonting har jag gjort där. Bytt equipment, vi har bytt equipment igen. Det var inte det. Jag ringar, jag gjorde ingenting. Då är det ju bara socket kvar. Jag skimrar ju fortfarande sådär. Jag vet inte vad jag gjorde.
Increase weapon function, increase strength scaling. Och här tar vi då increased vitality attribute. Okej, jag löser aldrig sådär förut. Någonting av måste jag ha gjort. Utan att veta om det, eller hur? Okej, det var ingen bossfight här än. Nu ska vi se här då, Davis. Do only with the damage. Vad var, alltså... Nu kommer jag dö här bara. Hatar den jävla. Ja, det kan springa neråt i alla fall. Spännande. Loot. Oj, över. Tar vi looten. Healar. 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 Alltså det här är ju fan ruttet. Jag måste ju bli av med den här så att jag inte bara gör wither damage. Vad fan gjorde jag för att få den? Skyrest. Nu kommer jag på, nu kommer jag på. Här har jag sprungit kring och i dem. Vad har jag gjort? Jag har min karaktär. Alltså, det här är min karaktär. Det är han som har sprungit kring och besegrat alla demoner. Gubben. Det är den där jäveln. Nu ska vi se. Light attack deal bonus damage but only deal wither damage. Det är min smak. Vi ser increase soul flay, dodging at the right time. Baka. Skönt. Och jag sprungit omkring och kasta lumphammer när vi har en enhanced lumphammer. Den gör 544 damage. Den där gör 402 och fire damage. Den gör 402 fast holy damage. Från en Hans Short Javelin.
Tänkte vi skulle bara kolla equipa Lord. Fick vi inte hitta här Lord? Vad hade vi för ringar övrigt då? Free strength attribute. Bara slänger på den så länge. Lite... Det var någonting mer va? Eller var det den vi hade? Mana, Holy Defense, Fire, Elemental. Maximum Stamina, Stamina, Regeneration, Increased Strength, and Agility Attribute. Det var sådär vi hade va? Heal Additional Damage. Nu ska vi se ammunition bags. Nu ska vi se här 70. A glowing where we fully restore health and mana and cures all status effects. Heavenly vial. Det är någonting vi kan använda när vi tror att vi är på potentiellt slutboss. Inte de andra som är. Add poison status damage to weapons. Salad fingers. Men vi tar bort den och tar bort den så vi bara har flera mellan. Vi tittar om alltså, jag tycker, nu kör vi ett helt set här. Det borde ju kunna vara rätt bra. Lord, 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 Lord. Nästa sådär bara för att se jävligt brutal ut. Annars så får vi gå återigen bara equippa någonting som ett... Alltså... Ja, nu är vi tillbaka. Back in business. Jag kan ta honom härifrån. På det här sättet kommer jag, då vill jag göra det. Vi har ju magigubbe där uppe. Uppe till vänster som vi ska döda sen. Sluta. Tänker vi på för säkerhets skull. Vi hade ju undra sådana. Har vi...
Han dog i alla fall. Men det gick inte så som jag hade hoppats på. Och där på andra sidan sparplatsen har vi sprungit runt. Är vi nära röda strålen här någonstans? Vi ser den då. Jag tror att den är precis typ här bakom. Nu kan vi ta hand om dig, Liam. Gilla. Vad är han nu? Liam och var agile. Där är du. Ska vi ta den där då? Det här måste vara bossfight nu. Oh yeah. Wow. Jag tänker inte gå in i en bossfight med dåliga förutsättningar. Inte när vi ändå har så pass nära här och tar liksom ett här. Men här hade vi ju riktig sparplats. Varför har vi... Varför... Vänta nu! Här åkte den här dörren upp. Måste ha gjort när vi... den andra. Ja, men nu är vi på riktiga sparplatsen då. Bra. Kan vi ignorera han till höger? Ska vi bara springa upp i arena? Nice! Come on! King. Han har händer och spjut på sig. Kedjad. Hade vi geten där. The Sundred Monarch. Han vill inte bli störd. Kasta lite hammare på honom va.
bor här då. Åh. Hans älskade! Hans älskade staty! Krama mig, kvinna! Jag hämnas alla som har förrått dig genom att ta av dig ditt huvud och kasta det på din fiende! Jag ser mig, annars så blottar jag mig till några pung för er alla. Inte superlite damage jag gjorde i alla fall. Det var ju skönt det. Jag tror jag var lite tidig på den här. Hallå, heal, heal, heal. Dutch! Oh, han får ju heal i alla fall. Det är bara tre heal kvar. Oh, den var jobbig, den var jag inte på. Det kändes som att det läge under kontroll och sen... Nej. Fan, den här... Fan, jag har... Tvåhandade ett vapen där. Okej. Okej, ta det lugnt. Aj då. Jag fick iväg hit. Jag tog... Oh, okej, okay. Jag tänkte jag skulle försöka se om jag kunde få avstånd och typ kasta på någonting på honom. Jag kommer dö här på grund av... Fire! Jag tror det här var en först... Okej. Okay. Jag får lov att säga, jag tycker den första bra försöken då. Halvvägs ner på honom.